Höger 5 minus 60. Vänster 5 minus över långt krön, nyper 3 plus 40. Höger 4 minus 40. Vänster 50. Höger 2 plus sten inner 60. Höger 2 här, sten inner. Upp höger 2 till vänster 2 plus 40. Höger 2 vänster 2. Upp litet grön i höger 2 plus över krönet. Håll in över krönet, höger 2 på 40. Vänster 4 minus stryper något över krön 30. Höger 5 50. Höger 4 80. Litet grön 50. Krön ner 40. Vänster 4 minus öppnar över krön i höger 3 minus 30. Höger 6 över lyft 40. Höger 3 plus öppnar över krön 30. Vänster 5 plus. Ja. Höger 3 minus halvlång över krön ner. Till vänster 3 plus. 40 vänster 2 plus. Öppnar över krön 60. Höger 4 plus nyper 3 minus. Hinder inner. Till vänster 4 minus halvlång. I höger 2 plus. Till vänster 2 plus. I osynlig vänster 2 igen. I höger 2 minus. Höger 2 är 40. Vänster 6 över krön 40. Vänster 3 plus halvlång öppnar över krön 30. Vänster 5 minus halvlång över krön 30. Höger 4 plus över krön 80. Höger 4 här 80. Höger 4 plus 30. Vänster 4 150 kings. Vänster 4 plus 40. Krön i vänster 4 sen. 80. Höger 4 över krön 50. Höger 5 minus över litet krön 50. Vänster 4 minus halvlång. Lite krön i höger 4 plus. Höger 3 minus 40. Vänster 4 plus över krön 60. Vänster 6 över lyft 150. Höger 2 plus 40. Se upp. Vänster 2 plus halvlång lucka. Höger 2 vänster 2. 30 vänster. För något. Vänster inne. Till höger 4 plus öppnar. Till krön till höger 5 minus 40. Vänster 4 30. Höger 4 plus över krön 30. Se upp höger 3 minus 30. Vänster 3 minus. Öppnar 100. Höger 3 lång 400. Höger 3 lång 400. Se upp höger 1 i vägskäl. Sten inne 30. Höger 1 i vägskäl där framme. Sten inne 30. Vänster 2 20. Höger 2 minus sten inne 80. Se upp vänster 2 halvlång nyper minus 60. Höger 3 minus över litet grön nyper 2. Höger 3 nyper 2 40. Grön 40, vänster 3 minus 50. Höger 6 över grön. Till vänster 5 minus halvlång 80. Vänster 3 plus 40. Höger 3 minus över grön 40. Höger 4. Höger 4 30. Vänster 4 halvlång öppnar över grön. Höger 4 öppnar över 80. Dubbelvarning.
vänster 3 plus. Halvlång.